Alltså sommarlängtar varje lördag till Perskolan. Äntrar studion. Mm. Hur har du haft det idag? Jag har haft det jättebra. Ännu bättre nu när du kom. Hur mår du? Ja, förstår, är du hungrig? Jag är väldigt hungrig. Ja, okay. Det kurrade så högt i min mage för en stund så jag trodde det skulle höras genom mikrofonerna. Ja. Men så var det inte. Du, vi ska till Jägersro. Det ska vi. Mm. Och då är vi i Malmö. Mm. Och vi är i ett av tre klassiska travlopp i Sverige. Svensk travderby, Svensk travkriterium och idag svensk uppfödningslöpning. Och då är det för de tvååriga travhästarna. De är ju bara i början av sina karriärer, även om många av dem är liksom redan fullfjädrade tävlingsindivider. Hur ser det då ut i det här loppet? Ja, men vi peppar upp oss lite med att kolla på det här. Saken är klar. Seger till Ludvig Collini. Revenue vinner svensk uppfödningslöpning 1998. Det här är ren och skär uppvisning, Thomas. Nummer 4, Raja Mirchi, vinner svensk uppföljningslöpning. Tar femte raka seger. Det kommer att sluta med seger för Jägersro-tränare Lars E. Nilsson, Johnny Traktor. Nummer 4, Fascination. Den här segern var han välförtjänt av. Här kommer den stora triumfen. I svensk uppföljningslöpning, Björn Goop, tränar och kör. Två Mr. JP. Men det framme så kan Erik Adielsson nu konstatera att han vinner svensk uppföljningslöpning för första gången i karriären. Segerhästen 2, Juan Perdy. Fjolårets vinnare, titelförsvararna, som gör det igen. Det handlar om Svante Voth och Erik Adielsson. 4, Global Welcome, vinner årets upplaga. Mm. Ja. 700 000 kronor för några av ekipagen. 1,4 miljoner för flera av dem om man vinner idag på V75 där det här loppet ingår. Nu kommer en... Jag är inte så nöjd med den här övergången, men jag var tvungen att hitta på någonting i alla fall. Ja, men Malou von Sivers har ju jobbat med Nyhetsmorgon. Och Sebastian jobbar ju nu med Nyhetsmorgon. Ja. Så de har ju varit med i samma stora produktion, kan man säga. Det är sant. Ja. Såg du där nu att Fascination hade vunnit svensk uppföljningslöpning? Okej. Okay. Idag kan hennes son vinna svensk uppföljningslöpning. Alltså, Per. Va? Där knöt ihop det. Tricks Online heter hästen. Varsågoda. Tricks Online är obesegrad efter tre starter och tillhör en av huvudfavoriterna i finalen i svensk uppfödningslöpning. Det gjorde hans mamma Fascination också för 7 år sedan. Gemensam nämnare, förutom stor talang, är tränaren Sören Norberg. Sören födde upp, ägde och tränade Fascination men sålde henne efter den imponerande debutsegen. Stoet blev sen en riktig superstjärna och vann i träning hos Lars E. Nilsson. Inte bara uppfödningslöpningen utan även Oaks, Breeders' Crown och Derbystoet. Efter avslutad karriär betäcktes Fascination med amerikanska topphingsten Trixton. Och resultatet blev Trix Online som tränas av just Sören Norberg. Han fick aldrig chansen att vinna något stort lopp med mamma Fascination. Men idag har Sören chansen att göra det med sonen Trix Online. Sören Norberg där, det är liksom en personlig favorit hos mig. Så jag håller en liten extra tumme för den där hästen idag. Okej. Okay. Jag hinner nog prata om en till sak. Jag hoppas verkligen det. Ja. Därför att det är det här som för mig gör att trav just i Sverige är så fenomenalt. Svensk uppfödningslöpning, då är hästarna 2 år. Det brukar kallas för den svenska modellen, att hästarna tävlar väldigt länge, de mår väldigt bra. Och i högsta klassen idag så har vi flera hästar som närmar sig pension. Alltså de är alltså 10, 11, 12 år gamla. Tillhör absolut de som kan vinna. Här har ni Harry Haythrow till exempel. Han som har gjort flest starter i rad på V75. Över 200 starter har de tillsammans gjort i travets elitserie med hästarna. Här har ni Västerbondy News. Också det är en personlig favorit. Och det där är ju det som gör att människor tittar på programmen. De känner igen hästarna som en fotbollsspelare eller hockeyspelare som varit med länge. Jag vet hur den där hästen springer. Jag vet vad den har för egenskaper. Den har varit med så länge. I love it. Så därför tänker jag hylla dem lite extra idag i programmet. V75 direkt börjar. Ni vet va? 14.30 TV12, 18.00 TV4. Här kommer min rad också. Den är specialkomponerad idag. Den kostar lite men kan ge väldigt mycket pengar. Vad är lite då?
lite kronor. Ja, hur mycket kostar den? Säg vad den kostar. 100 spänn. Okej, okay. Ja, det är överkomligt. Ja, det kan ju vara mycket i och för sig, men jag, ja, en hundring tänker jag. Okej, okay. Spik i sista loppet där också. Det är bra. Mycket, Gyro. Mycket bra.